blir ett utstuderat hatbrott. Och alltså, att en människa bara på grund av hur man ser ut ska behöva, när man är på väg till en kompis på kvällen, bli överfallen och sönderslagen på det här sättet. Det är septemberkväll och Omar är på väg hem till en kompis. Han går över en parkering och ska fortsätta genom dungen i Trissanparken i Bredäng, som så många gånger förr. Plötsligt hör han nu någon ropar efter honom. Om jag citerar då, neger, neger. Omar, när han vänder sig om, så får han se då en yngre man i huva. Bara ett ytterst kort ögonblick innan det smäller. Det är två eller tre personer som jävligt fegt hoppar på honom bakifrån och slår ner honom. Han knäcker näsbenet, han knäcker kindbenet och han slås medvetslös. Med tanke på vilka skador Omar får tror man att männen fortsätter att misshandla honom efter att han förlorat medvetandet. Och de fokuserar på hans huvud. Man har bestämt sig. Vi ska så att säga ta hans utseende, vi ska ta hans ansikte, vi ska göra honom riktigt illa, va? Och det gör man. Nästa minnesbild Omar har är att han sitter med sin kompis i en bil på väg till sjukhuset. Skadorna han fått är så allvarliga att man tvingas operera. Det är ju inte något sånt här att några blir ovänner i en krogkö, utan det är ett utstuderat hatbrott. Och alltså, att en människa bara på grund av hur man ser ut ska behöva, när man är på väg till en kompis på kvällen, bli överfallen och sönderslagen på det här sättet. Då måste vi alla hjälpas åt för att markera samhällets avstånd. Det här får inte ske. Gärningsmännen kan ha följt efter Omar från tunnelbanan, men de kan också ha befunnit sig i området där överfallet sker. Och runt platsen finns lägenheter och en föreningslokal. Polisen tror att det kan vara många som sett någonting. Alla ledtrådar är viktiga. Varenda liten detalj. Om du till exempel har hört talas om det här, du har sett någonting på internet eller så, tveka inte, ring till Efterlyst. 08 702 00 90.